Ja, nu är vi på väg till golfbanan. Åh, oh, kolla katten. Nej, det är inte rörren, jag är läggig. Sen gosar sig i den. Skynda dig, katten kommer då! Det kommer Elis, det kommer! Elis, sakta dig. Jag ska ju skjuta här. Trickshot. Fäkta mig här då. Åh, titta! Jag brann! På Greenham! På Greenham! You got a long shot. Oh yeah! Det är bra, Axel! Ska jag slå ut med på? Alltså när bollen ligger i vattnet, då gäller det att man anpassar sig. För det går ju att slå. Vad jävla vattnet. Sväng ju. Jag har saffern. Wow. Här, där blev bollen. Okej. Det är lite svårt att se var bollen kommer hamna. Är du beredd, Elis? Se till om jag ska köra längre ifrån. Nej, nu blir det. Okay. Lägg till, hopp på. Ja. Det är bra. Lägg er, ja. Är vi klara för idag?